Boys seem to like the girls who laugh at anything, the ones who get undressed before the second day. Girls seem to like the boys who don't appreciate all the money and the time that it takes. Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Idag har jag lagat en jättespännande video, en healthy snacks, breakfast ideas, idéer på olika snacks och sånt. Och i den här videon har varit jätteefterlängtad, fått mycket förfrågningar på den och nu är den äntligen här. Och om ni gillar den här videon så får ni inte glömma att ge den en tumme upp såklart och dela, kommentera och prenumerera. Men nu tror jag nog vi sätter igång så. Så det första jag har är då yoghurtdoppade blåbär och de här är perfekta som snacks bara liksom. Och det första du behöver är då honung och sen vanlig yoghurt och jag tog liksom vanlig naturell yoghurt. Och såklart behöver du sen blåbär. Och det är allt du behöver, det här är verkligen jättelätt att göra och går jättesnabbt. Så först tar jag då blåbärerna och sätter i en skål. Och sen tar jag den här yoghurten och den sätter jag i en skål och så blandar jag det med honung. Och jag har lite så här hårdare honung men jag skulle rekommendera att använda helt liksom flytande, att det blir lättare med sån. Det här var kanske lite svårt att blanda ut och det blev lite klumpar. Men så blandar jag bara och sen så, här hade jag gjort lite fel först och satt yoghurt på blåbärerna, men sen så sätter jag bara det här på blåbärerna och så blandar jag bara det så att det liksom, men blanda inte för hårt så att inte de liksom går sönder de där blåbärerna. Sen tar jag bara bakplåtspapper och jag skulle rekommendera att ha dem direkt på något som du kan sätta i frysen, för jag hade inte riktigt det, men jag sätter dem bara bakplåtspapper en och låter dem sen vara där. Och efter det här så sätter jag dem bara in i frysen tills de har stelnat och de blev helt goda. Kanske inte riktigt min smak, att jag ska kanske använda en smaksatt yoghurt istället eller använda just flytande honung, men helt okej. Min familj tyckte mera om dem än jag själv så. Och då är de färdiga. De smakar lite som sån här naturgodis. Så det är gott. Och sen så nästa sak är avokadosmörgås. Och alltså det här är verkligen, alltså jag äter det typ morgon, kväll, middag, alltid typ avokadosmörgås. Och det behöver du rågbröd, en avokado, tomat och salt och peppar. Jag börjar med att ta bort kärnan från avokadon och sen så skär jag den inne i avokadoskal för jag tycker att det blir lättare sen. Bara skär sådär i bitar. Och sen gröper jag ur den och sätter den i skålen. Och så mosar jag den bara så det blir liksom avokado-mos. typ. Sen lägger jag bara det på det här rågbrödet och jag gillar att ha rågbröd på det här för jag tycker att det blir mycket godare än vanligt ljust bröd. Men det är såklart helt vad man själv tycker om bäst. Smätter jag bara ut det som typ smör eller något liksom istället. Och sen skär jag tomater. Jag skulle rekommendera att ha stora tomater för små är ganska svåra att skära. Men det var det jag hade hemma. Och sen lägger jag dem bara på min smörgås och sen så sätter jag på bara lite peppar. Sätt inte för mycket för det kan bli för starkt. Och sen lite salt. Alltså salt, jag älskar salt på avokado. Det är verkligen supergott. Och det här är perfekt som mellanmål. Sen har vi en smoothie bowl. Alltså typ det bästa som finns. Perfekt i morgonmål. Så det behöver du banan, yoghurt,
inte yoghurt, jordgubbar och yoghurt och proteinpulver. Såklart så kan man laga sin smoothie helt hur man själv vill, att man sätter i frukt och sånt bär man gillar, men jag satt det här. Först att jag gjorde bärarna och frukten och sen sätter jag yoghurten. Jag säger yoghurt så jättekonstigt. Och sen sätter jag i en skopa proteinpulver för att få lite, att det blir lite hälsosammare. Och så häller jag det bara i en skål. Det är egentligen det som är skillnaden från vanlig smoothie, att man sen toppar den här. Och då använder jag Palus granola och den där granolan är så god. Alltså på riktigt typ det bästa som finns. Sen använder jag avokado och banan och sådana torkade tranbär tror jag. Det heter, där står på finska så. Så skär jag bara. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong. Och så bara toppar jag dem så att det är fint på. And I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up. And baby I'll be moving on. Och lite granola. Jag verkligen rekommenderar för er att köpa den där granola. Den är helt jättegod. Och den är också utan socker och sånt, så att det är bra. Sätter jag bara lite tranbär och där. Och det här är verkligen perfekt som frukost och mellanmål och allting. Men då var den här videon färdig. Om ni gillar den så glöm inte att ge en tumme upp.